Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi köra en dyrt versus billigt krämprodukter edition. Allting som jag har på mitt ansikte idag är krämprodukter, flytande produkter, allt utom puder helt enkelt. Jag har inte en single corn av, inte ett enda litet korn av puder på mitt ansikte. Jag hoppas ni är taggade på den här videon, men innan vi hoppar in så vill jag bara att ni skriver en kommentar nedanför videon här nere. Exakt vilken sida ni tror är den billiga och vilken sida ni tror är den dyra. Det är alltid lika kul att se hur många av er som får rätt. Och sen i slutet, eller när ni får reda på det, så får ni gärna skriva om ni hade rätt eller inte. Så låt oss hoppa in i dagens dyrt versus billigt. Okej, så för er som inte håller med på hur det brukar vara, här är en dyr produkt, nej, en dyr produkt och en billig produkt. Och jag ska applicera de här på varje sida och sen ska vi se om det verkligen är någon riktig skillnad. På min högra sida i inspelandets stund så är det NYX High Glass Face Primer, jag har den i Moonbeam. Och på den dyra sidan kommer jag ha 24 Karat Gold Lift och Firm Prism Cream ifrån Peter Thomas Roth. Och jag vill att ni ska verkligen kika, är det verkligen så stor skillnad? Det här är två väldigt lystgivande och återfuktande primer som verkligen lämnar en glöd i huden. Så här ser alltså sidorna ut när vi har applicerat. Det här är alltså NYX-sidan och det här är Peter Thomas Roth. De har en lite skillnad i ton. Alltså Moonbeam ifrån NYX är lite ljusare. Den här finns i mörkare färg. Men överlag så ger de en lika fin lyster och en lika fin finish. Man känner sig lika återfuktad och härlig. Mycket glow, det är det vi vill ha när vi jobbar med krämprodukter. Sen ska vi ha lite foundation och på den billiga sidan så kommer jag att använda Revolution Glow, deras Body Veil, Face och Body Foundation. Och på den dyrare sidan kommer jag använda MAC, deras Studio Radiance Face and Body. Det är alltså två stycken superhärliga foundations. De är inte perfekta i färgen tyvärr. I Revolution så har jag färgen, det var en jättebra fråga, F2 och i... I Makeup Revolutions så har jag F2 och i Studio Fixen så har jag C2. Så de ska nog vara ungefär lika mörka men de har lite skillnad på undertonen. Det kommer inte synas när jag har applicerat dem färdigt. Och de här kommer jag att applicera med varsin svamp. På den billiga sidan så kommer jag att använda den här från Brushworks som är så mjuk och så trevlig. Och på den dyra sidan kommer jag använda en Original Beauty Blender. Rakt ur flaskan så kan jag faktiskt säga att jag tycker de är väldigt lika. Jag tycker Revolution har unset mer täckning. Men jag måste nästan säga att gud, jag gillar den här beautyblenden från Brushworks så mycket bättre. Det jobbiga med den här är att den är ganska svår att få ren. De här säljs i ett multipack som är till ett jättebra pris. Men finishmässigt på foundationen så är de här extremt lika, men det är något högre täckning på Revolution. Jag vet dock av erfarenhet med Studio Radiance and Face and Body ifrån MAC att den går att bygga upp otroligt fint. Det är ju en tried and true, men superfina produkter båda två. Concealerna som vi ska sätta emot varandra idag är Max Factors Facefinity All Day Flawless Concealer. Den har jag i en oklar färg, jag har den i 02. Och sedan har jag Path McGrath Labs som jag har i L3. Det här var lite av en chansning, men jag har tänkt på de här ihop när jag har använt den ena eller den andra, att de är väldigt lika. Och det bästa med de här är att de sätter ner sig själva väldigt bra, inte perfekt men väldigt bra, så att de inte lägger sig för mycket i fina linjer. Jag kommer använda en väldigt liten mängd för att jag vill ha en flowy glowy fin bas utan några större krusiduller, men jag vill se om de funkar bra. Den tydligaste skillnaden förutom färgen på de här två concealerna, förutom att Pat McGrath såklart har glasflaska och den här har i plast, så är Pat McGrath lite mer pigmenterad, men finishmässigt så ser de väldigt bra ut. Överlag så tycker jag att den dyrare sidan har lite mer lyster. Men, och det är på alla, hela sidan liksom, men generellt väldigt fint. Och jag tycker att de är väldigt lika varandra och jag har som sagt använt båda ganska mycket. Så att jag tycker att de håller fint under dagen. Inte perfekt alltid, men väldigt fint och de är väldigt lika varandra. Så där får man ge ett stort plus, om du gillar en av de här så kanske du kommer att gilla den andra. När det kommer till bronzer så tänkte jag att vi skulle sätta dyrgripen och den nya krämbronsen ifrån Anastasia Beverly Hills mot en av mina absoluta favoritprodukter, krämbronsen ifrån Makeup Mecca. Makeup Mecca finns bara i en enda nyans och Anastasia Beverly Hills har jag i färgen Sunkissed. Låt oss ta reda på om de här kommer att appliceras på samma sätt. Min stora gissning är att jag tror att
bronzer ifrån Makeup Mecca är lite mer lättpigmenterad, men jag tror att det kan bli väldigt väldigt liknande finish. Jag har inte använt Anastasia super mycket, men jag älskar den hittills. Och Makeup Mecca är otroligt använd och älskar den, den är så himla himla bra. Alltså wow, jag skulle säga att de är otroligt lika, speciellt i färgen. Jag skulle nog säga att Anastasia Beverly Hills faktiskt är mer pigmenterad. De bländar ungefär lika bra. Alltså de är väldigt lika. Och det är väldigt väldigt stor prisklassskillnad. Jag köpte den här för Makeup Mecca för typ 100 spänn och den här för 500 spänn typ, så det är väldigt väldigt stor skillnad. Med det sagt så är det också otroligt stor skillnad hur mycket man får i. Här får man 30 gram, här får man 12, men fortfarande, det är otroligt likt mellan de här. Och jag har ju använt Makeup Meccan jättemycket, jag vet att den sitter jätte jättefint under dagen och det är, det ser riktigt riktigt bra ut båda två. I alla fall så här i verkligheten och inte, jag vet inte hur det ser ut för er än, men det ser verkligen bra ut. Jag la mycket bronzer idag tydligen. Jag bara, vi ska göra det mjukt och följsamt och flowy och glowy. Man bara, ja ja visst Margareta, jag tror det. Men super fina båda två verkligen, det måste jag verkligen säga. Vi ska vidare till Rouge och jag kommer sätta återigen Makeup Mecca. Det här är deras Creamy Dreamy Soft och Dewy Cream och jag kommer sätta dem mot Glossier's Cloud Paint. Det är inte jättestor prisskillnad för Cloud Paint är inte jättedyra, men alltså, jag har använt båda. You're in for a treat. Och det jag kan säga på rak arm utan att testa dem bredvid varandra först är att Makeup Mecca är mycket mycket mindre pigmenterad. Så om du har tyckt att Cloud Painten är lite lite för svår att jobba med för att den är väldigt pigmenterad, då kan definitivt de här från Makeup Mecca vara något för dig. Och de är lite lite mer dewy också, men det kommer ni att få se på ansiktet, eller det ser ni på ansiktet as we speak. Så himla fina. Ja, men alltså de här färgerna, det är Puff i Cloud Painten och sen är det Soft Peach. Ingen av dem ser ut som de gör på förpackningen kan jag direkt säga. Det jag kan säga är den största skillnaden, det är att jag vet att Cloud Painten kommer ligga där tills jag går och lägger mig. Medan jag vet att Makeup Mecca kommer börja fade efter ett litet tag. Och jag tror att ni ser att den är betydligt mer glowy på själva kinden än vad Glossier är. Och det gör att det är lite skillnad på produkt, men det är två väldigt väldigt bra produkter. Jag tycker om de här två super mycket allihopa liksom. Och jag gillar att den drog ner glowet lite lite grann på krämsidan för att jag vet att den torkar ner lite mer. Och jag tycker om att den här är liksom, ja nej men, jag gillar båda. Färgerna är inte identiska men de är väldigt lika, så jag tycker definitivt att jag ska testa. Men har man varit här ett tag så vet man att Cloud Pinsen ifrån Glossier är något utav det bästa jag har i min kollektion. Och så här ser det alltid ut på handen efter man har använt någon av de här. Båda lämnar efter sig lite av en stain. Det här är liksom både Makeup Mecca och Cloud Pinsen och jag tycker båda lämnar efter en ganska tydlig stain faktiskt. Nu när vi kommer till highlighter så är det två otroligt olika produkter, men det är nämligen Gel Illuminator ifrån Makeup Mecca versus Charlotte Tilbury's Beauty Light Wand i färgen Spotlight. I den här Gel Illuminator från Makeup Mecca kommer också bara en färg. Alltså, de här är väldigt olika men också så extremt lika. I alla fall, jag har inte lagt dem bredvid varandra, men jag tror att jag kommer att ha rätt. För de här två är mina nuvarande highlight-favoriter. Jag använder dem så mycket. Den här Charlotte Tilbury är fasen nästan slut alltså. De är vansinnigt fina och jag älskar konsistensen på båda och sättet att applicera båda. De är väldigt väldigt annorlunda men samtidigt så himla samma. Om ni förstår, de är verkligen så fina. Alltså jag tror inte ni ser det här, eller jag hoppas att ni gör det, men alltså de här typer av glowet på de här produkterna är extremt likt. Jag råkade applicera alldeles för mycket utav Charlotte Tilbury, så jag fick applicera lite grann till utav Illuminator från Makeup Mecca. Men alltså de är så sjukt lika i vilken typ av lyster de har. Alltså vissa såna här highlights har en mer glittrig, andra har en blöt look, andra har en skimrig look. Och de här har, trots att de är i väldigt olika utföranden, en otroligt samma typ av lyster i sig. Så jag tycker om de här jättemycket båda två. Och när det var någon, alltså antingen var det någon som sa det här, eller så var det jag som nämnde det och någon höll med. Jag kan inte minnas det, jag tror att det var på en live, att de här påminner varandra om varandra så himla mycket. Och det gör de verkligen. De är helt vansinnigt fina båda två. Det här är nog den bästa dupen med tanke på att den här kostar typ ingenting och den här kostar hur mycket som helst. Really good.
Basen är färdig och jag ska ha en vattenaktiverad produkt på mina ögon. Så jag går in med misten nu. På den billiga sidan så ska vi använda I Do Multifruit Hydrating Face Serum Mist ifrån Budgie. Och på den dyra sidan så ska jag använda Fix Plus Magic Radiance. Och de här är så himla bra! Och de är så himla lika varandra. Det är vansinnigt alltså. De är... Ja, det är så jävla bra. Båda de här är så bra. Har ni hängt med på min kanal så vet ni att Magic Radiance är en av mina favoritprodukter. Vi kanske inte behövde mer glow i den här, men det är de här jag ville visa. Alltså de är så himla bra. De är så här oljiga, ganska flötiga, men de torkar ändå ner på något vis. Jag älskar de här. Jag ser ut som en oil slick. I love it. Alltså älskar det verkligen. It is really good och de här är verkligen så bra. Så att om ni inte har testat någon av de här så tycker jag definitivt att ni ska göra det. Båda är helt magiska. Världens bästa. Love it. Vi ska göra lite på ögonen givetvis. Och här har jag tänkt på hur jag ska göra med krämskugga. Jag har inte så jättemånga, men det jag har är glitterkrämskuggor. Den ena är ifrån Makeup Store och det är deras Glamlease i Majestic. Och sedan har jag Stilas Glitter och Glow i Enchantress. De är lite annorlunda, men jag tror att om jag inte tar så jättemycket så kommer de att vara jättelika varandra och jättefina. Jag gissar bara, jag swatchade inte ens, utan det här är en riktig chansning. Men jag kommer lägga dem över hela min lock. Sen ska vi göra en liten eyeliner till, för det är ju också flytande. Jag ska använda vattenaktiverade sådana. Men det här är så fint. Är det någon gång ni har bråttom etc. och vill ha en ny perfekt look, då är det definitivt en skimmerskugga. Så här på flytande ton som ni ska använda er av. Stilas Glitter & Glow måste ju vara en av århundradets mest hypade produkter. Och de här ifrån Makeup Store är lite mindre pigmenterade, men alltså de blir minst lika fina på ögonen. Och en perfekt alternativ om man inte vill ha någonting svårt och jobbigt, utan du lägger bara plocket och klappar upp. Och du kan också lägga med fingret, men eftersom jag har långa naglar så är jag svårt att klappa ut det. Då tar jag helt enkelt bara den här penseln som ni såg och liksom klappar den uppåt så att det inte blir en hård kant och det blir så himla fint. Men jag är ju lite extra, så givetvis ska vi också ha en liten eyeliner, eller en ganska stor sådan. På det här steget är det väl egentligen kanske inte världens största prisskillnad, men det är alltid 3 för 2 på de här framförallt. Och det är ett svenskt producerat liksom alternativ. Älskar gloss guards. Klart att vi ska sätta de vattenaktiverade mot Suva. Och jag använder en palett från Suva. De här finns givetvis i sån här singel också. Och det är bara för att de var likast i färgerna. För jag vill ju givetvis att det ska se så likt jag bara kan. Så jag har tagit powerliners i Valuable och Unapologetic. Och i Suva Beauties så har jag deras UV Truffle. Så den har en rosa och en lila som är otroligt lika. Inte identiska, men otroligt lika. Och det här tänker jag göra en dual eyeliner. Alltså med 2 stycken färger. Och de här är bara så fina. Det enda du gör är att ta lite av din mist eller ditt vatten som du har och sprayar i burken. Rör runt med en pensel till desired konsistens och sedan applicerar du en perfekt vinge varje gång. Remember guys, they are sister, not twins, eller vad är det man säger. De blev definitivt inte helt perfekta. Jag tror också att det syns lite mer att de är ojämna för att de har lite olika färg. Så om ni ser på Suva-linerna så är de lite mörkare. Och det här är ju en UV-palett och det är inte. Eller de här kanske är det. Men oavsett så är de här mer pastelliga. Men alltså, du kommer inte se det när du väl applicerar mascara och så. No worries. Men jag älskar dem. Alltså det är så himla fint. Innan vi är klara, tror jag, men jag ska visa er allting och givetvis närbilder. Men jag vill bara prata om de här en gång. Nu ska vi se vilken färg jag ska använda idag. Inte den här, tror jag. Jag vill bara prata om det här. Jag kan inte göra på läpparna, det blir jättesvårt. Men det här är en formula som jag verkligen tyckt mycket om och jag inte vet när jag ska prata om. Det här är Makeup Mecca också. Väldigt mycket Makeup Mecca i den här videon, det var inte meningen alls. Det här är deras Sheer Lipstick i Sensual och det är den jag kommer ha på hela läpparna. Och jag tror verkligen att den kommer att passa bra ihop med båda sidorna. Riktigt bra läppstift till den här looken. Väldigt mjukt och fint. De här är väldigt återfuktande också. Mina läppar är kaos just nu. Jag sätter bara på mig lite fransar. Och sen så ska vi se hur de här sidorna håller upp mot de varandra. Och här är jag färdig. Alltså ärligt talat, jag gick förbi den stora spegeln där jag liksom inte sitter så här nära. Och det går typ inte att se en skillnad på de här sidorna. Om jag skulle nitpicka det och verkligen titta supernära så skulle jag säga att den billigare sidan med Revolution har lite mer täckning. Det syns
Jag skulle säga att eyelinerna har så här lite skillnad i färg, och det skulle också bara man, alltså på en bild kan man säga nej men det var skuggan som låg så. Det är så pass lite skillnad på ögonen. Det är otroligt lite skillnad på glowet. Alltså, this is the best one I've ever done, I think. Jag vet inte fan alltså, det här är så bra. Det är, alltså jag vet inte ens. Oh, det här är så bra. Jag älskar det, verkligen. Vilken sida gissade ni på? Lämnade ni en kommentar i början kanske, för att se vilken det var ni gissade på. Jag vill gärna veta om ni hade rätt eller inte. Så svara med en kommentar till, eller svara på kommentaren som du la först, så får vi se om du hade rätt. Tack så mycket för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera. Det finns också en tjänst numera att du kan bli medlem på min kanal, vilket betyder att du stöttar mig lite extra. Allt som står i min beskrivningslåda, eller så är det en bli medlemsknapp här nere bredvid prenumerationsknappen. Tack för att du är här. Ha det bra. Bye!